nya direktiv som kommer. Vi känner många lärare som går på knäna. Dessutom så arbetar man med skolutvecklingsfrågor. Många känner att ja, men IT, det här är så jobbigt. Och lite grann de frågorna ska diskutera också. Hur hanterar vi dem? Och lite grann utifrån en undersökning vi har gjort på högskolan. Med kommuner i vår omnejd. Det handlar om de här. Jag vet inte om ni har fått besök av någon av de här ungdomarna, barnen som har gått omkring här. Otroligt roligt. Vi ska ha haft fler barn på konferensen, för det är viktigt att de finns, deras röster hörs. Och där jag fick lappen att kunna motivera av henne som jag har i fickan just nu. Det är de här som är vår motivation. Det är det här som driver Daniel Barker som sitter på andra sidan, har ett föredrag just nu som han har Flip Classroom. Det är det som driver oss att vi vill försöka få varenda unge genom utbildningarna. Att nå sina mål. Det är våra mål. Och om vi börjar räkna lite grann på vilka är det vi har framför oss. Vi pratar om framtidens lärande. Det är ju en fantastisk utmaning. Den här konferensen handlar om framtidslärande. Vi har då de här sexåringarna som snart till hösten i augusti går in i skolan. Vi tänker oss... Ja, de har gått i förskoleklass ett år. Precis, sexåringarna. Ja, tack för att du opponerade. Ja, precis. De har gått i skolan ett år. Definitivt. Men jag tog sexåringar då. De kommer troligtvis ta pensionen vid 70 års ålder. Troligtvis senare. Ni vet om att vi håller på att flytta upp pensionsåldern. Så om de tar pensionen vid 70 års åldern. När går de i pension då? Ja, enligt min uträkning så går de i pension 2077. 2077, hur långt in i framtiden är inte det? Vi kan liksom inte tänka oss, vi pratar ofta om 10 år framåt i tiden. 2023, 2077, hur ser världen ut då? Det är den skolan vi pratar om idag. Hur ska vi kunna förbereda dem att gå in i en skola och de ska vara förberedda inför framtiden? Ja, det kan vi nog inte göra. Den kommer att förändras hela tiden och så snabbt. Där i ligger vår utmaning. Att ha en skola som har blicken åtminstone lite högre än bara nästa år. Det är det här framtidsläran handlar om också. Om ni tänker på datorerna här framför er, eller ni har de flesta läsplattor. Om ni tänker på tangentbords bärbara datorerna. Alltså jag tror snart det är bara en passus i vår historia, en ganska kort passus i vår historia där vi har sådana artefakter. Troligtvis har vi andra artefakter, vi ser redan nu, som kryper närmare vår kropp på olika sätt. Vi ser det till exempel på olika sätt, och jag kommer snart visa det. Men vi måste också fundera på hur har vi undervisning, hur driver vi vår skolutveckling, hur driver vi vår skola? På MIT, Massachusetts Institute of Technology, så har man gjort ett test. Man har sett sensorer på studenter. Alltså nu är det universitetsstudenter. Man har satt sensorer på studenterna under en vecka. Och så har man mätt hjärnaktiviteten. För de här sensorerna kunde alltså mäta hjärnaktiviteten. Och det man kom fram till då, efter en veckas studie, det var det här. Hur är hjärnaktiviteten under en hel vecka? Det mest intressanta är att vi labbar. Där är det ganska mycket aktivitet. Men kolla de gula fälten. Klas, Klas. Klas. William Ranking har en föreläsning om det här som finns att komma åt via nätet. Den här artikeln finns också. Jag kommer dela ut den här presentationen klart så att ni kan ta del av den också. Där finns en länk till artikeln. Det jag håller på med just nu. Här. Prata inför er. Det är totalt värdelöst. Det aktiverar inte alls. Ni kan somna här. Till och med så ser ni på den här att när jag sover så har jag högre aktivitet i hjärnan än när jag är på klassundervisning. Det är fascinerande. När vi labbar, ja, där händer saker. Eller titta på när man studerar så är det en väldig aktivitet många gånger. När vi själv aktivt håller på att studera. Men när vi är på föreläsningar så ligger vi lågt. Ni ligger lågt. Nu ligger ni lågt ändå. Jag har haft en dålig lunch. Ni har varit här en hel dag i värmen. Och så ska ni sitta här still. Ni kommer att nicka till. Hur ska jag få er att vara aktiva i detta? Det är min utmaning. Det är vår utmaning. Hur får vi barn att vara aktiva, att vilja vara aktiva? Det handlar inte om IT primärt. Det handlar om att fundera på hur bedriver undervisning. Hur kan vi skapa variationsrik undervisning? Det kan vi göra med artefakterna på olika sätt.
Och hur gör vi det på ett bra sätt så vi faktiskt får också barnen att förstå det vi håller på med? IT påverkar skolan på olika sätt. Och vi påkommer, det finns en lärare som fortfarande säger, ja, men jag tycker det här är inte intressant eller jag tycker inte det här är viktigt. Det spelar ingen roll vad de säger för att IT kommer att påverka skolan på olika sätt. Den här tjänsten, den här kameran, vet inte om ni känner till den, heter Memoto. Utvecklat i Linköping. En kamera som man sätter här på som tar 2 kort varje minut dygnet runt. Hela tiden med GPS-positionering. Det kommer snart släppas. Det är ett crowdfunding-projekt. De fick in pengarna, 500 000 kronor som de behövde få via donationer fick de in på någon dag bara. För det var så önskvärt om att ha en sån här produkt som då life-loggar. Det kallas life-logging. Att hela tiden jämt logga det jag gör. Life-logging är ett begrepp som ni kommer att se mer av. Eller quantified self. Att hela tiden mäta sig själv. Vi kan mäta oss på olika sätt. De här artefakterna kommer in i skolan. Och vi kan säga att jag är inte intresserad av IT, det spelar ingen roll. De finns där. Vi står inför utmaningar, etiska utmaningar såväl som också pedagogiska utmaningar som vi är här och pratar om framtidslärande. Eller andra som ni har hört talas om, Google Glass till exempel, som alla har talat om som är den stora hypen för i år. Glasögon som man då kan använda för att få information eller för att kanske hitta vägbeskrivning snabbt. Där man kan googla upp någonting snabbt med de här glasögonen. Bara genom att prata med dem. Helt plötsligt utmanas vi. När tekniken kryper in så nära oss. Skolan utmanas på så många olika sätt. Det handlar inte om artefakten som vi ser härifrån telefoner eller iPads. Utan det handlar om något annat. Det handlar om när vi blir ett med IT. Och det här låter som science fiction, men där är vi idag. Det finns till och med sensorer, nu går jag lite utanför det jag tänkte prata om, men det finns till och med sensorer jag kan sätta på armen som kommer nu som test. Man håller på att utveckla sådana. Som man till och med tar ett blodprov hela tiden så jag kan kolla mitt kolesterolvärde hela tiden. Jättebra. Men det innebär att det kryper in i kroppen, IT till och med. Jag försöker bygga upp ett ramverk. Det är det jag håller på med just nu. Försöka få er initierade i det här. Och jag tycker det är intressant när Karl Popper säger så här. En vetenskapsfilosof ska jag kunna påstå att han är. Han säger så här. Som jag skrev för många år sedan. När jag pratade om debatten om datorer. Att datorn är bara en glorifierad penna. Men Einstein sa en gång, säger Popper. My pencil is clever than I. Det innebär alltså att jag kan nyttja de här artefakterna för att göra saker, komma ihåg saker och skriva ner saker. Och om då min penna är mer smart än vad jag är, det vill säga man kan skamma, vad kan inte datorerna i så fall göra? Det låter kanske, alltså det här har man funderat, filosoferna funderar kring det också. Alltså, det finns ingen övre gräns för vad vi kan göra med datorerna. Vi vet bara inte var gränserna går. Vi vet inte vad vi pratar om ens. Men vi måste ha perspektivet. Framtiden finns där och vi vet inte vad det kommer ta oss någonstans. Jag ska inte fördjupa mig i Karl Popper inte. Och det skapas stora förväntningar på skolan och digitala tekniken. Vad den kan åstadkomma. Hela tiden. Och ser man i floran i snacket som går på nätet om IT och lärande så tror man att det här kommer att fixa allting. Ibland ser man det, vilket inte jag tror. Utan det kräver duktiga lärare som ändå har fokus på en sak och det är eleverna. Och som jag skrev någon gång på Twitter, IT är egentligen annat än ett sökande efter enkelhet och effektivitet. Men än så länge så är det snarare en slags elegant röra. Av allting. Det finns så mycket lösningar. Går ni upp och tittar på seminarien här uppe. Köp den här plattformen. Gör det här. Köp en smartboard. Det spelar ingen roll vad ni köper någonting. Eller som en lärare sa till mig eller en rektor på en skola. Och så jag vägrar ta in en smartboard i min lektionssal. Om jag inte kan få fastighetsförvaltningen att förstå att den ska vara på den här nivån. Så att barnen når upp istället för här. Enkla lösningar som vi ofta tänker fel om. IT fascinerar. Och jag tänkte visa en film 2 gånger. Jag tänkte börja och visa en film. Och sen kommer jag se nästan samma film igen. Och jag vill att ni håller den här i minnet. I stand before you today
the system has failed you. I have failed you. I have failed to help you share your talent with the world when the world needs talent more than ever, yet it's being wasted every day by an educational system steeped in tradition and old ideas. Well, it's time for a new tradition. It's time to realize talent isn't just in schools like this one. It's everywhere. It's time to use technology to rewrite the rules of education. To learn how you learn so we can teach you better. It's time university adapted to you rather than you adapting to it. It's time, time for a different kind of university. It's your time. En reklamfilm från Kaplan University i USA. Lite lockande, eller? Man blir lite inspirerad, i alla fall en del blir det, av den här filmen. Ha den i minne ett tag till. Ni kommer att se den snart igen. Jag skulle ta mitt avstamp i en rapport vi gjorde. Det står också i texten här. Vi gjorde en undersökning. Vi åkte runt i kommuner i vår region i Dalarna och utanför Dalarna i Gävleborgs län också, träffat ett antal kommuner, 18 stycken, inga friskolor. Och sen så har vi gjort en uppföljande studiearbete just för att se vad som har hänt under snart efter 2 år i det här utvecklingsarbetet. Skolan har alltså satsat ganska mycket, och jag tänkte bara göra ett nedslag i den rapporten. Första rapporten finns då tillgänglig, den andra håller jag på att skriva, eller jag på att skriva just nu. Vi gjorde en rundresa i samtliga kommuner under hösten. Vi fyllde ett formulär, vi satt i samtal med skolledning, med lärare, IKT-personal, IT-avdelning och liknande. Och så skrev vi samtidigt ner hela tiden det vi diskuterade. Och nu gör vi en ny enkät. Nu åker vi inte runt, för det sa de att de inte hade tid med. Utan nu har vi skickat ut samma enkät med samma frågor i stort sett. Varför en enda fråga? Och det ser ni här som vi har ändrat, det kommer tillbaka till småningom också. Så det innebär att nu har man fyllt i själv svar på de frågorna. Och det blir vissa problem rent metodologiskt. Bland annat så såg vi vissa brister just med tanke på vi har ingen friskola representerad i underlaget, tyvärr. De hade inte nått vid det tillfället, och inte den här gången heller har vi ännu en. Intervju är bättre förståelse än enkät, och därför ska vi göra uppföljande följdfrågor. Det är det som tanken, jag ska ringa runt och prata med efterhand. Och vi saknar totalöversikt, det vill säga de som svarar på frågorna har inte totalöversikt, det är vi rädd för. Det är vår bild i alla fall av det. Det kan vi se här till exempel. En kommentar. I den senaste undersökningen, vi ser inte ut för frågan, fyller jag undersökningen via mail. De svarade inte, fast en del svarade. Och så skickar vi ut frågan igen. Kan du svara på de här enkäterna? Och det visar sig att en kommun svarade 2 gånger. Och den kommunen visar sig att de svarar olika de 2 gångerna. På frågan, har ni någon extern konsult som hjälper med IT? Ena svarar ja, den andra svarar nej. Det innebär att det saknas totalöversikt i en kommun hur egentligen det ser ut med satsningen på IT-lärande. Och det här tror jag inte är ovanligt. Det är ofta jag träffar skolor där man hör just att ja, men det hade ingen aning om att det fanns en sån som höll på med sånt. Hade ingen aning om att det är någon som håller på med IT i skolan med flipped classroom i vår kommun till exempel. Den totalöversikten saknas. Det finns inga underlag för det tyvärr. Men det vi såg, om vi tittar på några stycken saker, vilka skolformer som involveras, så har vi sett en förändring. Och som sagt, det här ska vi fördjupa oss i mer. Men vad vi ser nu, det är bland annat att förskola och fritidsverksamheten har fått mycket mer fokus på IT och lärande. Fritidsverksamheten var ju totalt ointressant för många vid vår första rundresa. Nu har man satsat mer på fritidsverksamheten och förskolan givetvis. Medan vi ser att gymnasieskolan i viss grad har kanske minskat satsningarna. Så vi har sett förändringar över tid, och det här är så bara ett spann ifrån hösten 2011 till nu våren 2013, så det är inte ens 2 år vi ser den här skillnaden. Nu har vi också ett underlag som innebär att vi har inte lika många skolor som har svarat ännu på underlaget, så att det ska vi vara försiktiga med siffrorna. Men kanske kan vi dra vissa slutledning av detta. Den politiska förankringen, så ser vi också att den 2011 så var den satsningen viss mån politiskt förankrad. Den är mycket mer politiskt förankrad nu. Man har förstått från politisk ledning att det här är något vi måste satsa på. Och det finns alltså klara beslut där, istället för att det har varit upp till varje skola att besluta och ta av egna medel till exempel. Och det här är bara statistik. Så att det är skolor saknar övergripande strategi för arbete med IT i skolan. Och det här gjorde vi en förändring. Som sagt, det ska inte visa många.
Finns det styrdokument gällande IT-lärande så ändra det här. Finns det inte någon policy, alternativ strategi för satsning i IT-lärande? Så det här har vi ett problem i och med att vi har ändrat frågeställningen. Men det var vi tvungna att göra som att blanda ihop det här med styrdokumenten som har implementerats väldigt tydligt i Lgr 11. Men det man ser här, det är just att man arbetar mycket just med policy för satsning i IT-lärande. Det fanns inte lika tydligt förut. Som sagt, jag hoppas ni förstår att vi har vissa problem rent metodologiskt. Men vi ser samma sak ändå, att Skolverket säger samma sak, att det saknas ofta strategier. Det sker ofta på ganska lösa boliner, satsningarna. Vi hade en fråga som handlade om mobiltelefoner i skolan. Finns det särskilda regler gällande mobiler i skolan? Också otroligt intressant. I vissa fall så säger man att det har vi inte, det är upp till läraren bestämma. Och det visar sig i den nya rapporten här att man mer och mer lägger det ansvaret på läraren hur man får hantera mobiltelefonerna i skolan. Det är upp till, man har ingen policy. Och det här kan slå väldigt illa, visar det sig. När vi frågade en skola just problematiken med mobiltelefoner, vi frågar hur gör ni med mobiltelefonerna för era femmor? Ja, sa de, vi har en låda där alla får lägga sin mobiltelefon. Ni känner igen hur man en del arbetar på det viset. Hopp, sa vi. Vad händer om någon stöter ut lådan med alla mobiltelefoner? Det är ett värde 50-60 000 spänn i värsta fall om det är många mobiltelefoner. Vem har ansvaret för det där? Och den skolan vi pratade med då, ja, det är inga problem, sa han. Det vet vi. Det har eleverna. Då frågar vi, ni kanske bör tänka om ett varv till kring den frågan. Vi kan inte samla in artefakterna och sen så ramlar någon ut och någon stöter till oss, så är det elevens fel. Men som sagt, det här är ju en ganska intressant juridisk fråga. Men det vi ser här det är att det har flyttats över mer ansvar just på lärarna att hantera den här frågan. Och då är frågan, har de kompetens eller har de kunskap att hantera den frågan? Ytterligare, hur ser kompetensen vid lärarkåren ut inom IT och lärande? När vi gjorde det 2011 så sa de att den var i ett få fall god, varken god eller dålig, eller icke-god, låg. Och kollar vi nu 2013, oj, förlåt mig, så visar sig att där menar man att den är till och med mycket god och bra mycket mer god än tidigare. Än en gång så är det här en självviktning, det har inte kommit fram i samtal utan snarare utifrån någon eller några personer som har viktat sina svar. Men om detta stämmer, att man ser att man har en bättre kompetens inom lärarkåren på de här korta perioderna, det är inte ens 2 år som sagt, så är det intressant att fundera på varför i så fall. Hur är er bild? Jag måste ändå fråga, om ni generellt säger, skulle ni påstå att ert lärarkollegium har en god IT-kompetens? Räck upp en hand om ni håller med om den biten. Den är ju bättre än för 2 år sedan, men är absolut inte så bra. Nej. Jag skulle tro att den som har svarat är ansvarig för utbildningen. Det kan mycket väl vara så, att den som har svarat är ansvarig för utbildningen. Man vill frisera, och det är därför vi ska ringa runt och diskutera och även möta upp dem. För vi måste ha mer klarhet i detta. Däremot måste vi kanske utgå från att den borde ha blivit något bättre på 2 år. Förhoppningsvis har den blivit något bättre. Teknisk infrastruktur hade vi en fråga kring också. Det gäller just massor med trådlösa nätverk och liknande. Det vi ser inte minst på den här alternativ nummer 1-2 blir nu. Att varje lärare har... Konstig fråga, varje lärare har inte en egen dator. Vi visste när vi gjorde första undersökningen att de flesta inte hade det, eller var det många som inte hade en egen dator. Där har det alltså blivit bättre med datatillgången för lärarna. Men det har varit riktigt illa för många kommuner i vår region i alla fall, i Dalarna och Gävleborg och Hälsingland. Det vi ser också, det är att fler öppna datorer har kommit. Det vill säga att man har rätt att installera program själva. Vilket har varit ett problem många gånger, att man är tvungen på grund av IT-avdelningen så kan man inte installera program. Men det har blivit en förändring där. Och sen tror jag också supporten tycker jag var intressant att titta på. Vilken supporten för lärarna, IT-avdelningen. Och där man har sett att i hög grad så är det kollegorna som hjälper varandra. Det här är ju en fråga som få har löst på ett bra sätt, kan jag påstå. Det vill säga, hur har man bra support? Vad IT-avdelningar många gånger inte förstår, om jag får nämna någonting om IT-avdelningarna, det är att när lärare har problem med tekniken så måste man ha hjälp så här snabbt.
Det går inte att vänta på att man får ärendet hanterat i ärendehanteringssystemet liknande, utan det måste bli på en gång. Och där finns det sällan system som får snabbt suger upp det. I min erfarenhet, och jag ser att en del nickar och känner samma sak. Utan kollegorna hjälper varandra, det innebär att mycket värdefull tid går ifrån en kollega som tar och hjälper den andra i lektionssammanhangen. Och vilka frågor är direkt den sista? Direkt av akut eller avgörande för framtiden. Och här har frågan kring IT-mognaden hos lärarna har blivit än mer akut. Det vill säga kunskapen om att hantera IT. Supporten har inte blivit, och supporten har minskat givetvis för att lärarna hjälper varandra i högre grad. Och ekonomin är inte så mycket att säga om. Utan det är egentligen, och den viktiga som vi ska ta till oss från högskolan, nya lärares kompetens. Att våra lärarutbildare, de institutioner som finns på universiteten, vi lägger inte fokus helt mycket på de här frågorna. Och det är en allmän uppfattning jag får från många skolor. När de kommer ut så har de för dålig kunskap om IT i skolan. Är det någonting ni känner igen? Mm. Vilka krav ställer ni på lärosätena för detta? Det måste ni göra. Jag representerar självet och vi kan hela tiden bli mycket bättre. Yes. En fundering. Det här, er undersökning, de här två årtalen, de spänner ju precis över den period när datorer inte längre är det självklara redskapet. Mm. Hur syns det i detta? Eller har ni inte brytt er om? För det stod bara datorer. Det stod inte annan typ av utrustning. Nej, precis. Och det är ju ett problem i den undersökningen som sagt, att vi inte har specificerat vilka. Och det ville, egentligen skulle vi skriva artefakter initialt istället eller liknande, just för att slippa just fokusera på en eller annan sorts enhet. Vi tror, och det är därför vi ska ringa runt igen också och diskutera, just att vi hoppas att man har inkluderat läsplattor. Och det finns i fritextsvaren som vi har, så finns det just beskrivet att vi har satsat på iPads eller andra artefakter. Det står ofta skrivet i de fritextsvar som inte syns här. Men det är ju ett problem som sagt. Vad lägger man in i begreppet datorer? Som sagt. Om man har datorer, ja, då har man problem. Använder man läsplattor så har man en... mindre problem kanske. Precis. Ja. Det är lite svårt att se. Därför ska vi som sagt följa upp det. Det andra är ju också förskolornas stora hopp. Beror troligtvis på att man har fört in läsplattor in i förskoleverksamheten. Det tror jag ganska säkert. Det vi däremot ser det är att fortfarande finns det här just en ojämlik skola. Vi ser många skolor som har att man har satsat på en läsplattor kanske på ena klassen men inte på andra. Vi har satsat på högstadiet men inte på lågstadiet eller mellanstadiet. Där ser vi väldigt ofta. En trendsatsningarna man har gjort har man ofta gått på gymnasiet och inte satsat på yngre åldrarna. I vår forskning som vi har haft ganska mycket följeforskning på det med NTLN-satsningarna, där ser vi ju tidigare artefakterna kommer in i skolan desto bättre. För att då blir det naturligt för barnen att arbeta med datorerna som en naturlig del i skolundervisningen. För man inne däremot i sjuan så blir det så spännande med sociala medier och allting så att fokus ligger på snarare det än att just se det som ett redskap för skolan. Vi har snack om lärplattformar och liknande också, men det mest bekymmersamma är just den här ojämlika skolan. Där vi ser att att det finns en ojämlikhet. Man vet inte varför. Man har fått pengar loss i ena klassen för ett projekt medan andra inte får. Och så, det är bekymmersamt. Vi ser också att det är många gånger oklart hur arbetet ska införa. Alltså man kör på lösa boliner väldigt mycket. Vi har fått loss pengar, vi köper datorer. Man har dåligt med uppföljning, vilka kommer till så småningom också. Och som sagt, ojämnt fördelare. Vi ser också att det är få tillfällen det är bra samarbete med IT-avdelningarna. Tvärtom så är det snarare krig med IT-avdelningarna i många fall. Men i de fall vi har sett att man har bra samarbete med IT-avdelningarna så har det funkat mycket bra. Men det har tagit lång tid och det visar sig faktiskt när vi satt i sittande bord med IT-avdelningarna och skolledningen. Då började vi lösa problem tillsammans när vi satt med i samtalet, för då började de inse varandras behov. De har till och med svårt att mötas vissa IT-avdelningar med skolledningsfunktionerna. En kulturkrock, givetvis.
Och det är många som känner igen samma sak här också. Den här kulturkrocken som du tar upp är ju intressant också. Det vi har ett hos många ett inbyggt mot. Man tycker inte om det här satsningen helt enkelt. Jag tycker Lawrence Lessig, som då är en guru inom IT och IT-frågor, han säger ibland så här, som jag tycker är intressant. Han säger så här, att creativity and innovation always builds on the past. Allting bygger på det gamla. Men samtidigt säger han också, the past always tried to control the creativity that builds upon it. Det gamla vill som förklara, eller vill som ha kontroll på det hela. Och här har vi en problematik. Vi måste bygga på det gamla, men hur ska vi samtidigt frigöra oss från det gamla? Kroksmark säger också, det handlar inte om digitaliseringens förutsättning eller äntligen göra, utan det pekar ut konflikter med medans kunskap i skolan. Och här har vi, och det här vet ni om, det är det här vi diskuterar i framtidslärande. Det handlar om hur ser vi just på vilka kunskaper som behövs och hur hanterar vi dem. Och vi kan ta många sådana här citat. Och så kom ni hit då för att veta hur ska vi lyckas med IT i skolan. Och det är en otrolig utmaning om man lyckas med det. Jag har några tankar kring i alla fall vad man måste tänka på. Men vi tar oss tillbaka till den här filmen till att börja med. Ni kom ihåg filmen. Nu tittar vi med dem igen. På samma film igen, fast med lite annorlunda glasögon. Nu fick ni nya glasögon på samma film. Vi tycker ofta första filmen att den är, ja, men den är inspirerande och allting. Men det är bara en föreläsning. Vi håller på just nu. Ni somnar. Det är samma sak. Vi tittar på samma sak. Flip Classroom, det är också en tanke bakom det. Men det är ofta också ett tänk som bygger på just ett gammalt sätt att undervisa. Hur ser vi till att hitta förutsättningar för våra elever att komma bortanför det här med föreläsningar eller genomgångar och liknande? Där vi vet om att det är bara en liten grupp som hänger med. Annars är man trött på det, man kan redan allting. Eller man tycker att det är för svårt. Och vad krävs för att lyckas? Ja, jag tänkte ta upp de här punkterna och diskutera dem. Titta på utvärdering, kompetensutveckling, forskning, organisation och politisk styrning. De bitarna tänkte jag lyfta fram som jag tror är viktiga att fokusera på. Som jag nämnde tidigare, det är att vi ser väldigt många satsningar på IT i skolan, men det saknas utvärderingar, uppföljningar. Man lägger inte ens krut på den frågan, utan man bara kör igång.
Och sen efterhand så vet man inte vad som har hänt. Och det låter kanske tråkigt, speciellt i ett samhälle där man känner, ett skolsamhälle där man känner att ja, men det är så mycket kontroller och utvärderingar och PISA och allt vad det är för någonting. Men vi måste ändå veta hur det landar. Och det är, som sagt, jag vet inte vilken erfarenhet ni har av hur går man in i arbetet och hur följer man upp det hela tiden, kontinuerligt. Det saknas väldigt många sådana utvärderingar. Och det finns väldigt dåligt med sådana utvärderingar, som sagt. Och det finns dåliga instrument också för att göra utvärderingar. Och det är, jag har frågat många av leverantörerna av också, de som säljer tjänster, pedagogisk utbildning och liknande. Så har jag frågat där också. Och det saknas ofta många gånger också någon sorts utvärdering. Utan det är in med artefakterna, kör igång och så vet vi inte. Det är mycket, jag tycker det är intressant att följa Twitterflöden eller alla flöden som finns, men det är väldigt mycket positiva erfarenheter och det är jättekul att vi har positiva erfarenheter. Vad jag saknar är just det här gick åt skogen. Och varför gick det åt skogen i högre grad? Vi behöver höra mer av de bitarna, för det är de vi lär oss av mycket. Och vi måste ha, som sagt, utvärderingar på det hela på olika sätt. Och sen komma till frågan kring kompetensutveckling. Den är jättesvår. Hur kompetensutvecklar vi? Ja, det finns olika sätt vi gör detta på. PIM-kurser har många av er nyttjat för att lära Skolverkets PIM-kurser. Inspirationsföreläsningar, kortare kurser. Det vi läraren säger jämt är att vi behöver mer och mer tid. Har ni hört det förut? Vi behöver mer tid. Vi har TeachMeet som hade igår kväll. Det vi lär av varandra, otroligt värdefullt. Men vi har olika sätt att hantera frågan. Och jag tror att det är omöjligt för skolan att kunna ge den tiden som behövs för kompetensutveckling som område. Vi måste hitta andra former för att kompetensutvecklas. På samma sätt, inspirationsföreläsning, det är jättekul med sådana. Men hur många når man? Hur landar egentligen? Jag känner mig tveksam, jag har hållit många sådana själv. Men hur landar egentligen? Vad får vi ut av detta? Förutom att vi får en trevlig stund just då. Inspirationsföreläsare som säger att ja, men ni kan göra allt det här, och man känner själv som man sitter och lyssnar. Ja, någon annan som är supermänniska kan kanske klara av det, men jag klarar inte av det för att jag... Det här verkar för svårt för mig. Jag har inte verktygen etc. Hur hittar vi former för kompetensutveckling? Det som vi ser det är när skolan utvecklas, det är att många lärare känner sig också utlämnade, för just det är så mycket trial and error hela tiden. Att man får sådana lösningar. Det här är ett antologi som jag mellan annat skriver och som handlar om rektors ledarskap. Där många lärare känner just både osäkerhet och rädsla. Man vill ha både hängslen och bälten för att kunna klara av det. I vår undersökning, första undersökningen, så visar sig att många lärare säger att ja, vi har smartboard och liknande, vi har en projektor taket, men de vill också köpa in en världskarta för säkerhets skull. För man vet om hur världskartan funkar. Även fast vi vet om att världskartan är inaktuell när den mer eller mindre kommer direkt levererad, för att det går så fort i de utvecklingen idag rent globalt. Eller måste vi kanske fokusera på andra saker? Och nu kommer Skolverket, bara som en parentes, men Skolverket kommer ju nu satsa ganska mycket på just det här med media och informationskunnighet. Ett nytt material som kommer ut som är lite intressant, som handlar just om media och kommunikationskunnighet och demokrati i skolan. För det här är en demokratisk fråga i väldigt mycket, i många frågor också. Det är Nordicom och Göteborgs universitet som bland annat arbetar med de här frågorna. Men det här är lite intressant, att vi kanske måste flytta fokus ifrån IT eller IKT som begrepp och mer fokusera just på de här gamla frågorna egentligen. Media och informationskompetens fanns ju tidigare också med TV och liknande. Det är samma frågor fast de har nya medier. Det här är UNESCOs ramverk som vi har som arbete, och det kommer, som sagt, Skolverket arbete som kanske nästa steg efter PIM. Men det jag tror vi måste göra, det är att lärarna måste vara idag lärande i en lärande kultur. Vi har en lärande kultur idag, och inte minst på Twitter. Det finns några här som jag känner igen som ansikte som finns med på Twitter och liknande. Och delger av varandra av erfarenheter, forskningsresultat och liknande. Och den här kulturen måste vi vara hela tiden. Och det kan inte vi leverera, tror jag. Här, nu ska ni få 2 timmar påfyllning. Utan här måste ske kontinuerligt. Och där måste vi hitta nya former och nyttja media för att just fylla på det hela tiden.
Och lärarna kommer fortsätta säga, jag har inte tidigare pratat med Daniel Barker innan vi körde igång här. Han sa, alltså, det här är så viktigt för mig så jag sitter på väg till jobbet och på vägen hem så sitter jag och fyller på med information via mobiltelefonen med nya saker. För det är det enda sättet för mig att vara på banan. Man måste hela tiden vara en lärandeprocess. Vi hamnar snarare i de här frågorna. Det här är en bild jag tog från lokala Falukurierna i måndags tror jag tog den bilden. Det är det här vi handlar om. Man har ett utökat ansvar dessutom i skolorna i högre grad. Nu kommer man be att vi ska ha ett ansvar för allt som sker dygnet runt från skolan vad gäller sociala medier. Än en gång handlar om mediekompetens. Det handlar inte bara om IKT utan det handlar överhuvudtaget om frågor som värdegrund, demokrati och de bitarna. Vårt ansvar kommer att öka ännu mer. Och det här kan jag tycka i sig ska skolan ha det stora ansvaret. Ja, det vet jag inte, men det verkar gå åt det hållet. Vi står inför stora utmaningar i skolan. Och för att, som jag är inne på, vi måste hitta ett sätt att ha ett kontinuerligt lärande hela tiden. Och hur skapar vi kontinuerligt lärande? Ja, det har jag inte löst själv tyvärr. Men vi måste ha lärarkår som vill hela tiden lära sig. Är jag religionslärare, vilket jag är i grund och botten, religionsvetare och filosof. Om jag undervisar ämnet så måste det hela tiden fyllas på. Och idag kan vi bara fylla på ett sätt, via digitala medier. För att det går så fort inom alla områden. Det vill inget område inte gå fort i idag. Hela tiden så är det nya regler och nya rön som säger det ena eller andra. Jag tror också att vi måste vara i en forskande miljö i hög grad. Vi har sett i våra satsningar, Sandviken har vi satt, de finns med här på konferensen också. Sandviken har jobbat mycket just med forskning och följeforskning. Det är just där vi analyserar ganska mycket vad som sker i processen. Och ibland så kan det vara bra att ha ögon utanför ifrån. Det nämndes också här uppe nu på eftermiddagen för Göteborgs universitet. Det är samma tanke som vi har. Att vi kan ha följeforskning. Men än mer intressant är när vi kan få lärarna att bli en forskande miljö. Vi har ett antal kommundoktorander vi arbetar med på Högskolan Dalarna. Det innebär att man i sin roll som lärare ändå får tid i tjänst att också forska. Och det vi har sett direkt det är att när man är i en forskande miljö men är kvar i skolan så spiller det över väldigt mycket just på andra lärare också. Det blir en akademisk samtal. Och akademi låter kanske inte så bra alla gånger. Det är många som tycker ett skällsord. Men just att fördjupa samtalet. Att bara gå ifrån quick fixes och fördjupa vad det är som händer egentligen. Ett sådant exempel har vi när man arbetar med learning study arbete. Där man just studerar hur ser min undervisning ut. Hur kan jag göra små förändringar och sen testa igen. För att kunna analysera vad som fungerar och vad som fungerar inte. Det handlar givetvis om utvärderingar här också. Men det handlar om forskarna och vad forskarna vill göra. Och det här tror jag är otroligt viktigt. Vi har haft forskningscirklar som sitter ett antal lärarkollegor från olika ämnen. Som tillsammans i forskningscirklarna lär av varandra. Och inser att så här arbetar vi, det här har vi läst etc. Jag tror det är otroligt viktigt att man har och ger tid till sånt kanske. Istället för kompetensutveckling av andra. Tekniska bitar och liknande. Learning study känner till, jag ska inte fokusera på den inte. Och här ser vi Hattie och liknande visar att lärare spelar en central roll för vad som händer i klassrummet och därmed för elevens lärande. Men även att användning av metoder som understöder lärares lärande och kollektiva former visar sig vara viktig för att åstadkomma skolutveckling. För det handlar hela tiden om lärarna. Och det vet vi om, all forskning visar det än så länge att avgörande för att det ska funka bra i en skola och för barnen ska nå målen, det är lärarens aktivitet. Eller som McKinsey etc. skriver så här. The biggest effects on student learning occur when teachers become learners of their own teaching. När de själva börjar lära sig om sitt eget lärande. Det är då förändringar sker. Det är då forskning blir spännande. Det är då vi inte, tanken är inte att vi ska ha forskare. Vi ska forska på skolan och sen ska vi dränera de här forskarresurserna till högskolorna eller universiteten. De ska stanna i och vara en dynamisk kraft för skolutveckling i den pedagogiska miljön de befinner sig i. Eller som vi ser också här, Stonehands. It's teachers who in the end will change the world of school by understanding it. När vi förstår mer och mer om vår värld, vår verksamhet, det är då vi blir riktigt duktiga. Och det kan ske på så många olika sätt. Jag säger inte att det ska vara det ena eller andra sättet. Men vi måste hitta former för hela tiden undersökande, forskande miljö. Jag tycker det är intressant,
Caius Future gjorde en undersökning för några år sedan där de sa bland annat 2011 att svenska lärare har generellt en högre IT-kompetens och tillgång till IT-utrustning än lärare i många andra länder. Det kan betvivlas att läget är så vad gäller IT-kompetensen. Men en mer negativ inställning till möjligheten med och effekterna av IT i undervisningen. Man kan läsa den här texten med två perspektiv, med två par glasögon. Det ena kan säga att vi har dåliga lärare i Sverige som är kritiska till IT. Vi kan också se med andra glasögon som säger att vi har lärare som vill vänta i språnget och fundera över just vad innebär det här för mitt lärande. Det vill säga att de är kritiska på grund av att de inte bara vill springa in i någonting som kanske leder dem fel. Man kan läsa med väldigt olika glasögon. Och jag väljer gärna att försöka ha det senare perspektivet. Även fast jag inte vet om det är sant. Däremot visar just Hylén som var här alldeles nyss i seminariet innan. Visar just nu att vi går åt motsatt riktning vad gäller IT i skolan. Gentemot andra länder i Europa. Ibland så känner man kanske som man gör med den här lärarkåren i viss mån. Eller att den här glappet kanske har börjat bli för stort. Där pappan säger till sin son, ja, säger han, det är en brevkniv. Man använder till öppna post med. Och sonen han funderar över den här märkliga tingesten. Och tycker bara att det är en idiotisk uppfinning. Där vi ibland saknar förståelse för den nya kulturen som växt fram i bland de unga. Samtidigt har vi, och det är det här som är viktiga, vi som vuxna, vi som lärare, vi som pedagoger, vi har en kunskap, vi har en erfarenhet, vi är duktiga på våra ämnen, vi försöker förmedla det till våra barn, men de försöker dessutom nyttja den kunskapen, men i en kontext som inte vi känner till som vuxna, utan ifrån deras kontext. Ganska intressant att se på den bilden tycker jag, just utifrån att det handlar om en kontextuell oförståelse snarare än att man är dum i huvudet. Rent organisatoriskt så ser vi också att det saknas ofta så rent organisatoriskt har man har inga strategier. Det fanns inga beslut har vi sett i många kommuner. Vi har sett att rektors ledarskap är inte alls tydliggjort. Rektor vet inte vad man ska göra och inte ens den statliga rektorsutbildning som finns nu så finns det egentligen inte bara i någon av rektorsutbildningen i Sverige så finns det någon inslag av IT. Ja, det finns faktiskt i vår rektorsutbildning för att den har jag hand om. Men det är en liten del. Det finns ingenting om IT. Vad är det för rektorsutbildning? Det måste ju klart finnas där. Mål- och resultatstyrning finns liknande. Men det finns ingenting om IT. Som jag nämnde tidigare också. IT-delen ses ofta som ett problem istället för en resurs. Och där kan vi fördjupa oss längre kring den frågan. Det tänker jag inte göra. Och det krävs också attitydförändring hos lärare såväl som ledning och föräldrar. Och det så visade Caius Future-rapport för många år sedan att de som var minst intresserade eller de som var mest entusiastiska för IT i skolan det var ju skolchefer, sen var det skolledare eller rektorer och sen var det lärare och sen var det elever och sen var det föräldrar. Alltså i fallande skala så var det alltså de vi trodde var absolut var mest positiva, det var eleverna trodde vi. Kanske vi trodde, men det var inte så. Utan det var skolledarna av någon anledning. Den politiska styrningen, för att börja avrunda det hela, ser vi också. Anna-Karin Hatt pratar just om att här ska vi bli ledande nation inom området. Samtidigt så ser vi krafter som inte alls går åt det hållet. Inte minst utbildningspolitiskt. Vi skulle ha haft Björklund här samtidigt. Bredvid henne hade varit väldigt intressant. Framför henne? Lyssnande. Ja, som sagt, ni vet om den här problematiken. Det saknas politiska incitament i frågorna. Det finns inte i styrdokumenten tydligt. Det finns i våra Lgr 11 så finns det många bitar som visar på IT i skolan. Givetvis. Det ska skrivas fram ännu tydligare. Den digitala agendan innehåller väldigt lite om IT i skolan. Och det är intressant att Anna-Karin Hatt pratar just om digitala agendan, men de har glömt bort skolan i den frågan. Det som är absolut viktigast för att kunna få till en digital agenda. Man fokuserar på näringslivet istället. Utbildningsdepartementet som sagt har inte haft den här frågan som direkt intressant för dem. De har haft andra frågor. Vi behöver kanske ett nationellt centrum. Har haft sådana samtal tidigare men det är inga sådana initiativ. Finns både i Norge och Danmark till exempel. Det vore inte otroligt att vi kanske får ett IT-lyft. Vi har haft NT-lyft och vi har haft olika lyft från Skolverket. Jag skulle faktiskt inte bli förvånad om det faktiskt snart kommer ett IT-lyft. Jag tycker jag ser sådana signaler i alla fall. Men den politiska styrningen är ett
ett problem. Och det är på lokal nivå också, kommunal nivå liknande också. Där finns det många gånger inte den politiska styrningen. Vi ser dem, vi såg också på, här på eftermiddagen när vi hade, var det Botkyrka? Vilken kommun var det som pratade? Hjälp mig. Det var Botkyrka, va? Precis. Där man har politiskt tagit de initiativen och vill verkligen driva det rakt fram. Det måste till. Får man inte ledning på köpet eller med på tåget så kommer det aldrig funka. Och det har vi sett så många gånger. Så den politiska styrningen är, tror jag, otroligt viktig. Och digitaliseringen av skolan har trots den snabba utbyggnaden skett. Och det är tyvärr en alldeles för litet fokus på samtalet om skolan. Skolverket skulle kunna göra mycket mer inom området också. Just kring det här. De gör en del, men skulle kunna göra så mycket mer. För att just kunna förbättra elevernas kunskapsresultat. Vi behöver mer forskning kring det här. Mycket mer. Och det satsas inga pengar heller rent statligt. Inte mycket pengar på att forska på det här heller. Och som nu mycket texten, Nelly Kroes, vicepresidenten i Europeiska kommissionen, säger just det här. Nu är mycket text här. Men säger att 90% av våra jobb i framtiden, jag pratade om framtiden tidigare, 2077 hamnar vi. Men 90% av våra jobb kommer att kräva digitala kunskaper. Eller digital skills. Och det är inte alls omöjligt att tro att det handlar om så mycket. Det är få yrken som framtiden kommer inte innehålla digitala kunskaper. Säg något. Du sa få, du fegade lite där. Ja, säg något. Jag tror att, nej jag vet inte. Jag tänkte på cementfabriker av någon anledning. När man, men jag är för dåligt insatt i cementfabriker, upptäcker jag plötsligt. Ja, men i vilket fall, nu är det citatet här från givetvis kanske 100%. Det kommer olika länder, utifrån europeiskt perspektiv kommer definitivt olika. Men i Sverige är definitivt snart 100%, det tror jag nog. Om lärarna blir bättre kunniga i IKT, så kan de kanske också bättre inspirera nästa generation. Men det handlar om inspiration. Det handlar inte om inspiration, utan det handlar om ett nytt sätt med lärande. Ett nytt lärandeperspektiv, helt och ett vidgat perspektiv. De här bitarna, utvärdering, kompetensutveckling, forskning, organisation och politisk styrning är livsviktiga. Och den absolut mest centrala biten för att man ska lyckas, tror jag, i skolan, det handlar om kompetensutveckling. Hur skapar vi miljöer för att få ett lärande kollegium som lär sig hela tiden? Och det här kommer att vända och vrida. Alltså en del lärare kommer att slå back ut. På vårt lärosäte så har vi fått många lärare i och med att vi har många studenter. Vi har de flesta studenter online. Det var 70% av studenterna på högskolan dagarna online idag. Där har vi haft lärare som sagt, jag vill inte vara en digital miljö. Och då har vi sagt, okej, då får du söka en annan tjänst. För vi måste gå in i den här miljön. För som du sa, 100%. Alltså vi är så digitaliserade, vi måste göra det på det här viset helt enkelt. Vi kan inte ducka för det, för då, annars är vi inte en trovärdig utbildningsanstalt. Det var detta jag tänkte fokusera på. Jag hade 5 minuter på mig till, tror jag. Öppen för frågor om det finns några stycken. Ni lyckas kanske inte i skolan, men jag ville slå som sagt ett extra slag för kompetensutveckling och skapa forskande kollegium. Hitta förutsättningar för det. Det finns olika sätt man gjort på olika lärosäten. Men det här är viktigt. Och alla lärosäten är inte redo för detta heller, tror jag. Utan en del känner fortfarande att det ska vara på ett gammalt sätt. Tyvärr. Några frågor? Eller är du sugen på party? Snart dags för det. Tänk vilken tystnad. Ja, det stod att vi som har representatörer ska lämna ut det och kommer att finnas på framtidens lärandes sida. Så det är bara att ladda ner det. Jag har inte gjort det ännu, men jag ska göra det. Så det kommer att finnas på framtidens lärandes sida. För alla våra presentationer ska finnas tillgängliga där. Och även denna. Och då finns de som klickbara och film och liknande som länkar. Jo. Man får använda sig av det. Jajamän, jag öppnar. Allt som jag ger ut gratis ska man använda om man vill. Och ändra på och fixa. Absolut. Jag känner inte till så många heller, kan jag säga. Det finns internationella initiativ. Jag vet att Microsoft har tagit fram ett ganska intressant utvärderingsverktyg som heter PIL. Är det någon som har testat att du nickar och känner till det också? Ja,
Det verkar ganska bra. PIL finns det som heter som Microsoft tagit fram som inte fokuserar på Microsoft-produkter också, vilket jag tycker är viktigt. Det handlar just om att i det projektet så kan man då följa, man börjar innan man sätter igång och sen kan man följa processen om man utvecklas. Men det finns fler som är liknande. Unos Uno, men det är ett följeforskningsprojekt i det fallet. Och följeforskningsprojekt är många gånger väldigt praktiskt att man har. För då har man externa ögon. Precis som svaren vi har fått in här så vet vi om att det kanske är någon som vill frisera svaren för att man vill framställa sin kommun bättre än man kanske egentligen är. Har man då externa ögon på det hela så kan man ju få ett någorlunda objektiv bild av vad som sker i utvecklingen. Men det kostar klart mer pengar. Men det finns som sagt inte många ni har ju erfarenheter också här, om ni känner till andra utvärderingsverktyg. Utvärderingar man visar på resultat i kunskapsutvecklingen. Falkenberg gjorde i samarbete med Göteborgs universitet. Precis. Unos Uno finns det. Unos Uno är som Åke Grönlund har drivit väldigt mycket. Och vi samarbetar med Unos Uno och är med i det projektet med vår forskarskola. Vi har själv forskning på Högskolan Dalarna också, så du kan ta kontakt med mig ska jag förse dig med sån, i en-till-en-satsningar som vi har gjort om utvärderingarna. I främst Sandviken i vårt fall, men även andra kommuner. Så att det finns, det börjar komma mer och mer. Men det jag rekommenderar det är också försök om ni vill fundera på skolutveckling, se till att ni har lärare som finns inom forskningsutvecklingsprojekt eller läser till magistrander liknande, att man just lyfter de här, och för de blir en väldigt motor och vi ser resultat direkt i organisationen, inte efter 4 år som en del tänker att nu har forskat klart eller 8 om det är halvtid, utan vi ser direkt att det har blivit resultat i kollegiet för att man har börjat ha ett annat samtal, ett djupare samtal och vilket är otroligt viktigt. Så det är någonting jag rekommenderar. Då undrar om du har någon fråga? Jag tänker att det är alldeles lysande. Nu har ni 5 jätteenkla punkter. Det är bara hem och jobba och se det klart sen. För det var det du sa. Ja. Gör man så här så lyckas man. Ja, just det. Precis, tack. Tack för att ni kom och tack för att du var här. Tack.